Du, vet du vad som hände på NO-lektionen idag? Nej, vadå? Vi hade sexualkunskap. Oj då, vad fick du lära dig då för någonting? Ja, jag fick lära mig om hur man gjorde barn. Jaha. Den engelska skolan är ganska strikt. Ja. Han berättade så där: "And this, this is called the penis." Kolla. 52% av dem som hade förtroende för Håkan Juholt i förra veckan har nu vänt honom ryggen. Oj, oj, oj. Han ligger illa till. Jag har inte gillat honom sedan jag såg honom första gången. Jag tycker han ser lite opålitlig ut. Jag tycker han ser ut som Super Mario. Jo, det går bra. Jag har haft ett fantastiskt kantarellställe som jag inte har berättat för någon. Men idag ska du få veta hemligheten. Ska inte du ha stövlar på dig för det ser det lite kallt ut? Det blir för kallt. Då, ena foten. Så. Lite till. Okej. Okay. Inte till. Åh, heja David. Nej, att ta på småbarnsskorna har jag gjort många gånger och på dig vet jag. Det är svårt. Ja, det är svårt då man är liten. Ja. Bo Lundbergs likfärd. Visst, David, visst luktar det gott om man kommer ut i skogen. Ja. Bra kämpat, David. Nu är vi alldeles snart framme. Du kan gå ut lite och se där det är mossa på backen. Okej. Okay. Och där kan du börja på söka. Men myggen har inte dött än. Du, kolla! Det växer kantareller på myrstacken. Vad har du hittat? Titta. Fantastiskt. Det är några som inte är kantareller också, ser jag. Vilka? Där. Han kommer att bli fiskare av stora mått. Följa med morfar och upp i fjällen och vandra och fiska. Har du någonsin varit så där kär i någon? Ja, lite så där.
Jag förstod inte riktigt vad som hände, men helt plötsligt var vi ihop. Men... Okay. Jag har tänkt på en sak. Att när sådär ett par gör slut, tjejen gråter typ alltid hela tiden. Men killarna tänker bara, det som har hänt det har hänt. Nu ska man bara gå vidare. Hur tror du man vet när man är kär då? Ja, alltså, som du har berättat. Man blir helt blind, alltså, allt stannar upp och sånt. Just precis. Så är det. Det är underbart. Oj. Oj, ska jag hämta? Kan du hämta upp den där? Jag tror jag förstår hur det går till. Ja, du har så lätt att förstå saker och ting. Du förstår redan mycket mer än vad morfar förstår. Jag börjar med den här. Just det. Den jordiga delen tar vi bort. Det var bra. Det här är lite läskigt. Kanske går bättre om du vänder på kniven. Ja. Sätt ner den där. Morfar måste vila lite grann. Morfar, blir mat- och bakmargarin bra som smör? Ja, det går bra. Man har en stekpanna. Och inte för hög värme. Och så låter man dem stå och puttra. Men då kantarellerna börjar på knäppa och prata mer än vid spisen. Då är det klart. Wow! Kan du sätta den där? Just. Så. Vilka läckerheter! Cantarell toast är min musik där. Nej, men det var ju... Jag får göra så här istället. Kan äta som en macka. Jag äter som en macka. Chef de cuisine. Blinka, lilla stjärna. Där hur jag undrar var du är. Vi har pratat om julen. Jag stannar hemma. Ska du? Ja, jag känner att jag orkar inte följa med. Och ta färdtjänster och sen så kanske jag bara ligger.